När det gäller VPN så fungerar det på följande sätt. En angripare på kafé-nätverket kan se allt som skickas i klartext, till exempel vilka webbplatser du besöker. Med en VPN-tjänst tunnlas din anslutning till företagets trygga nätverk så att det stänger ut de snokande ögon och förhindrar kapade anslutningar. Det blir alltså lika säkert och användbart som om du hade suttit på kontoret. Tillsammans skyddar vi ditt företag i flera lager så att du kan fokusera på din verksamhet. Bredband 2. För att alla har rätt till en trygg IT-miljö.